God morgon allihopa och varmt välkomna till min höstiga morgonrutin i Norrland 2022. Jag börjar med att dra upp min persienn och därefter bäddar jag sängen. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden. Och nu är det dags att göra en stor och väldigt, väldigt stark kopp kaffe. Mountain Laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and hummingbird. Och medan jag dricker min stora och väldigt, väldigt starka kopp kaffe ska jag självklart mysa till det med en brasa i kaminen och planera i min bullet journal. Och det jag gillar att planera är först och främst min dag. Jag gillar att se över att göra listor och även fylla i mina trackers. Gold rings, gold leaves, gold anything, gold, I'll follow. Så fort jag druckit upp mitt kaffe och planerat klart så drar jag fram min resväska, för att jag lever i princip i min resväska när jag är här uppe i Norrland. Därefter väljer jag ut vilka kläder jag vill ha och sen fräschar jag till mig med tvättservetter och en deo. För att vi har ju fel på varmvattnet just nu, så jag fick helt enkelt improvisera lite grann. Och apropå fel på varmvattnet så går jag också in med en hel del torrschampo. Sist men inte minst är det dags att fylla på med energi i form av frukost. Och jag sätter mig alltid på bryggan oavsett hur kallt det är för att blicka ut över den här fantastiska utsikten. Och därefter borstar jag bara mina tänder innan det är dags att starta dagen på riktigt. Så tusen tack för att ni har tittat på min norrländska morgonrutin.